Ni vet när man sitter på en spårvagn i Göteborg men man har ingen aning om vart man ska gå av, för allting man kan se framför sig är en grå dimma. West Coast Flake. Ha! Clickbaitar allihop. På Patreon kommer jag förklara hur jag blev blind på en spårvagn. För att jag vill inte dra den här storyn på grund av olika anledningar, så vill jag inte säga den offentligt öppet här på YouTube inför alla er. Sharky här kan ju intyga att det här är ju inte för den offentliga marknaden. Ni kommer aldrig att fatta varför eller hur det gick till om inte ni blir patrons och ger mig era pengar just nu. Det är det enda sättet. Men oroa er inte. Om ni är fattiga eller bara inte vill veta hur jag ens blev blind på en spårvagn i Göteborg. Det kanske är någon som bara, det låter astråkigt. Jag vill inte veta det. Jag kommer aldrig bli Patreon. Fuck you. Så för er då så kommer det hända lite mer grejer i den här videon. Förresten, jag hoppas att ni alla lyssnar på Arboga 10,2 på alla hemmafester framöver. Nu får man ju inte vara mer än 8 personer på en hemmafest, kom jag på. Så att... spela den ändå. Jag switchar en krona. Jävla kung. Okej. Först och främst angående 40-dunk måste jag säga en sak. Jag visste att det här skulle hända. Jag fick en kommentar från MR här. En väldigt lång kommentar. Han fick mig. Han avslöjade mig. Nej men alltså, jag menar, jag visste att det var en tidsfråga innan jag skulle få något faktafel någonstans, såklart, i mina jävla video-essays-videos. Det är inte så att jag gör så här stenhård research. Alltså jag gör research. Åh, kolla mina knän. Kommentera om ni har team sportiga kläder. Nej men jag hade en del faktafel. Hela storyn med karamelldansen och hur den släpptes, vilka som gjorde vad och så vidare. Det var inte så enkelt tydligen som att det var bara Caramella Girl som hade gett ut den 2001 och sen bara... Utan det var en liten annan story. Läs kommentaren så fattar ni. Vad har vi mer för knasigt vi måste prata om nu när vi ändå gör en sån här video som inte har någon med något att göra? Arboga 10,2, lyssna på den nu. Lyssna på den igen. Har du redan sett den, kolla på den 3 gånger till. Good quality content. Fan, jag saknar nästan lite när jag gjorde jag förbättrar videos och jag fick alltid massa negativa kommentarer. Folk som bara, fan vad dåligt, jävla tönt, skaffa ett liv. Alltså jag saknar lite de kommentarerna under förra året, under 2019. Oj, då fick jag mycket mer hat alltså. Men det var ju för att jag gjorde mycket mer så provocerande content då, vilket är lite... Jag saknar det lite faktiskt. Det här året börjar med att jag laddar upp The 2020 mataffär tier list. Och sen efter det så startar jag min Patreon, som ni borde gå in på nu och kolla på hur jag blev blind på en spårvagn i Göteborg. Men tydligen var ju inte ni intresserade av det, så okej, glöm det. Sätt att bo på tier list, det var också kul. Även jag förbättrar, det var en Carl och News. Jag borde bara göra mer Carl och News igen. Det hade faktiskt varit kul. Skamlös kommentar. Fan, det ska jag säga. Gå in på min Soundcloud. Jag har börjat lägga upp lite skit där ibland faktiskt. Men typ så här, jag har börjat få ut lite av så här bara skit jag håller på med som jag inte kommer göra något till YouTube med. Då bara släpper jag det på Soundcloud. Cloud kanske, ibland. Jag släppte en låt till exempel som heter Please Go To Place och den funderade jag på att göra en musikvideo till och släppa på min kanal också, men det blev inte så. Det blev Arboga 10,2 istället. Det kommer fler sådana trams-låtar framöver tror jag. Jag håller på med mycket sånt nu. Jag ska fortsätta göra musik och video-essays och typ college news. Det är väl det som är prion just nu. Är det någon som ens fortfarande kollar? Nu blir jag verkligen så här. Nu funderar jag mycket på min audience retention här. Det måste vara väldigt lågt just nu alltså. Det kanske är 3 personer som fortfarande kollar nu. Och till er 3 så vill jag säga att ni ska kommentera kvast. Kommentera det, ni som fortfarande kollar. Good quality content. Hej då.